Hoi. Så då har lyd kameran lite längre längre. Slå dig. Nej, hon har på att få sätta in vägen. Nej, men Canon, men det lagar inte så nu. Ja, hon är inte helt trygg. Hon är Oslo bygging, vet du. Oslo bygging. Så säger vi tack till Ragnhild Eklund.